Så idag så tänkte jag att vi tar en titt på ett spel som inte riktigt kan beskrivas som ett svenskt spel, för det är det inte. Men det är ändå ett spel jag spelade väldigt mycket i min barndom. Och en av anledningarna till det var givetvis, titta, det har en B17, och när jag var liten så tyckte jag om dinosaurier, jag tyckte om flygplan och jag tyckte om tåg. Det var väl det jag tyckte om som barn, framförallt i lågstadiet. Det här spelet spelade jag någon gång i mellanstadiet och jag fick det tillsammans med en påse som min pappas polare hade. Han hade någon prenumeration på spel. Och det var väl för det mesta äldre spel, men det var i alla fall en massa intressanta spel. Det var Exhumed, det var programvara, det var liksom, det var lite allt möjligt helt enkelt. Och det här var ett av dem. Och det var ett av dem som jag faktiskt spelade mest av de spelen jag fick på det viset. Vi kan ju fortsätta gå igenom den här lilla filmen här. Vi håller på med helt sjukna. Och ni undrar kanske var dinosaurierna in i bilden. Här kom dinosaurierna in i bilden. Så, då var den saken löst och Bermuda syndrom. Och hur ett plan som egentligen ska befinna sig över Centraleuropa helt plötsligt befinner sig i långt bort ingenstans förklaras aldrig riktigt där, om jag kommer ihåg det rätt. Så start new game. Och då ska vi se till, nu kommer ni dessvärre att få hantera det faktum att det här spelet laddar väldigt ooptimalt, trots att vi har lagt allting på disken. Vi använder en kniv för att skära ner oss. Och det här är då själva spelet. Och det är en massa pre-rendered rutor som faktiskt ser jäkligt bra ut. Jag måste faktiskt säga att bakgrunden och allting, det där ser nästan ut som en av de där dinosaurieböckerna man hade som barn. Som ser faktiskt helt okej ut. Fint hur ser att skalle där, även om den är på tok så stor. Så vi rör oss väl efter henne och ser vad i helvete hon springer för. Men med tanke på det stora planet och allting sånt, så kan jag väl ändå inte riktigt skylla. Så, nu snackar vi lite med henne. Fine jungle you got here. I knew I should have taken that left at Albuquerque. Please, do not touch me. You have caused enough trouble already. Just det, vi måste trycka oss vidare också. I caused you trouble? Really sorry about that. You do not understand. I have to be sacrificed. It is my duty. Så, uppenbarligen vill hon inte prata mer med oss just nu. Hon är arg och besviken över att hon inte fick bli mördad av en dinosaurie. Vi kanske ska fråga henne varför. Let's talk about getting out of here alive, shall we? You have ruined my life. From where I was standing, there wasn't a lot of it left to ruin. You do not understand. I have to be sacrificed. It is my duty. Det här är verkligen getting crap past the radar. I can understand you wanting to be eaten, but frankly, dinosaurs don't strike me as being your type. You, by your interference, have condemned. Jag förstod inte den när jag var barn i alla fall. Kanske lika bra det. So, let me get this straight. You die. Big Chief lives. Of course, not any sacrifice can save the life of a king. But the gods might accept the life of Natalia, his daughter. Except that now you have made that impossible. So you're a princess. I knew royalty was strange. How did you people get to be in charge if you slaughter each other at the first sign of trouble? My name is Natalia. I am a princess and the only daughter of the king. You, by your manner, are quite common. Uh-huh. Well, princess, I'm not Prince Charming, but if you want my help, I guess I'm stuck here. I am a princess. I don't need your help or anyone else's. But if you're going that way...
Jack Thompson at your service, your highness. Det är väldigt mycket Han Solo i honom. Det skulle inte förvåna mig om det var den han är baserad på. Intressant nog så verkar det också finnas en massa lastlådor i det här planet. Och som tur är så finns det då också en låda lite längre fram som vi ska se till att öppna. Och vi ska väl... jag kommer behöva återbekanta mig lite med kontrollerna. Jaha, tydligen så har han en massa cigaretter också. Så, då har vi den där. Så, då kan vi ladda vårt hagelgevär på det viset. Och jag ska bara ta en titt på kontrollerna här. Därför att jag vet att det finns en sak som jag antagligen kommer vilja... Vi fortsätter i alla fall. Och en sak jag kommer ihåg att man måste göra, det är att spara. Save game. Så döper vi den till 1 sub. Och anledningen till... Nu ser vi att hon hoppar upp här. Och shift verkar vara där man pushar. Så där har vi en Allosaurus. Hon hoppar upp här, så hon är ju givetvis bekant med hur saker blir här. Som ni ser så finns det någonting som slingrar sig utåt där. Och Allosaurusen blir nu väldigt upptagen av att ta sig... Wow, fuck! Ah, ja. Han förlorade i alla fall fighten mot den där ormen. Ormen nöjer sig med det. Och så har vi en Baronyx, ser det väl ut som. Och så lite flygande ödlor. Vi laddar om hagelgeväret. Så ska vi väl se till att Baronyxen får sin måltid. Så, klart. Vi kan lämna en till åt honom. Det var snällt av honom att bara ta sig ur vägen sådär, så... Det är bara att fortsätta. Och så ska vi väl upp dit. Och så ska vi ta den där kristallen. Och så ska vi placera den här nere. Wait here, princess. I'll catch you later. Låter kanske inte som den smartaste idén, men vi kör på det. Det intressanta är att han verkar veta exakt vad den där kristallen gör dessutom. Vilket inte är direkt uppenbart. Det känns som att han inte riktigt ska ha haft koll på vad den där saken gjorde. Då ser vi till att spara igen så att vi har en save state där. Och då hamnar man i en liten inomhuslabyrint som... Åh nej, jag var... Det här stället kommer jag ihåg. Jag var fast i en halv evighet här. Och en av anledningarna till att jag var det var för att jag inte insåg den här lilla detaljen. Wow! Och så följer vi ner. Får vi se om vi kommer upp här någonstans. Verkar inte gå så himla fort, så... Det får gå som det gör. Jag vet inte riktigt vad det där är, men det känns som att vi inte vill bråka med dem. Okej, så då kommer vi tillbaka till drakstatyn. Och då får vi helt enkelt placera ner kristallen där. Så får vi väl zooma tillbaka till dit. Aj. Det här måste ha gjort ont. Jag tror att vi helt enkelt gör så här att vi sätter en save här, så att istället för att behöva göra om det där varje gång. Ouch! Ja, vi klarade oss över bara för det. Wow! Jag misstänker att vi
ska fortsätta åt det här hållet. Nej, det skulle vi tydligen inte. Men vi ska väl inspektera det här stället så att de inte... Wow! Aj! Restore game. Sådär. Som sagt, man behöver spara ofta och det behöver man göra. Ja, bara för det så... Ouch. Okej, men då sparar vi igen här. Och det var aj på det också. Jag måste säga att jag fortfarande tycker om musiken. Musiken är visst är nostalgisk för mig. Så det är väl inte så konstigt att jag skulle tycka om den, men... Okej, vi överlevde det där. Och så kan vi simma hitåt. Rör vi oss åt det här hållet. Frågan är bara hur det är. Vi simmar neråt. Ah. Får vi se om det är vägen framåt. Och det verkar det faktiskt vara. Så vi har fördel på den punkten. Kan vi väl hoppa uppåt. Och där fanns det egentligen ingenting. Så det här är mer en labyrint. Oh, den där saken ser inte trevlig ut. Det kryper i skinnet bara jag ser den. Det intressanta är att jag tror heller inte att vi kan komma förbi här. Den frågan är hur vi egentligen ska göra det här. Jag misstänker att vi har kommit fel. Att vi inte ska ta den här vägen, va? Utan att vi istället ska ta en annan väg som... sämre från tidigare. Det där fungerar ju inte. Vi får se om vi kan ta oss upp här. Nej, det kunde vi inte. Då prövar vi restore game. Och så försöker vi helt enkelt hoppa över allt det här. Whoops. Fast det inte på det viset. Det kommer bli väldigt mycket restore game här känner jag. Alltså orimligt mycket bara att trycka på restore game, restore game, restore game, restore game. Eller hur? Så, då prövar vi så här. Och så kan vi köra save game. Här. Restore game. Ni förstår antagligen vad det är jag försöker göra. Jag försöker liksom släppa ner mig själv. Wow. Wow, för det första så funkade det där. Men den där förbannade kackelackan sabbade det för oss. Så uppenbarligen var vi väl på rätt spår där. Men kackerlacka jävel. Restore. Det är trial and error. Det är verkligen trial and error. Så kan vi använda vårt gevär. Ja, vi behövde ladda det först. Så ska vi dessutom spara. Lite synd att den där kackelackan inte gick och dog. Så, en väldigt död sak. Alltså det här hagelgeväret är rätt intressant. För det verkar vara laddat med fan vet vad. Och det har dessutom oändligt med ammunition, vilket man får väl vara lite tacksam över. Det hade varit, jag kan inte säga att det hade förbättrat spelet om man hade varit tvungen att gräva fram ammunition.
Man måste dock komma ihåg att ladda det också. Det är väl det egentligen inte så konstigt. Vi kan båda se vilket håll vi faktiskt ska åt det här hållet. Alltså nu sparar jag bara Det var tur att jag sparade precis där. Därför att man vet inte riktigt vad som kommer ta död på en. Och när jag var barn så var det någonting som störde mig så jävla mycket. Jag klarade aldrig det här spelet. Jag kom långt. Men jag tror jag kommer ihåg den del där jag faktiskt inte kom längre. Tänk om vi skulle komma till grottans startpunkt nu, då skulle jag verkligen bli sur. Alltså då... Nej, det gjorde vi inte. Okej. Så hon går inte över här. The jungle is full of dangers which are not immediately obvious. Were you ever in the Girl Scouts? Not in that uniform, I guess. Okay. Och vad de då försöker säga till oss är att det kan vara farliga saker här. Hon försöker varna oss för en krokodil. Och jag kommer ihåg hur man ska göra här. Jag tror att man måste göra det här själv i början, men... Jag tror att man måste snacka med henne. Is there any way you could stop just standing there and maybe make yourself useful? I have been thinking. Something you don't do much of, I've noticed. I don't know if you've noticed, but I'm busting my ass trying to get us out of here. Maybe, just maybe, you'd like to help. Some of the things you have said to me are quite rude. I'm really not sure about you, Jack Thompson. I suffer from colloquial American. A lot of people do. Det sannare ord har fan aldrig sagt. I'm so sorry, Jack. What can I do to help? When I pull on the rope, you pull too, okay? I will pull as hard as I'm able, Jack Thompson. But I cannot forget some of the things you have said. Det är inte direkt den bästa dialogen, men det är liksom ett spel från mitten av 90-talet. Vad får man vänta sig? Så, då slår vi en krokodil i huvudet och istället för... You're a very easy man to fall out of love with, Jack Thompson. Come here. Where exactly? Here. Right here. Du skojar med mig. Jag kommer inte riktigt ihåg den här delen, men som sagt, för mycket Han Solo i honom. Och inte liksom de charmiga delarna av Han Solo heller, liksom som han tog assholet Han Solo. What was that? One of the oldest, still fashionable though. I enjoyed helping you, Jack Thompson. I want to help you again. We have to go. We have to go now. All work and no play makes Jack a very dull boy indeed. Ja, för en person som befinner sig i mitt djungel skulle verkligen, verkligen förstå den referensen. Liksom, vi är, vadå, 18 minuter in i spelet och vi har liksom den mest välbyggda romansen i världshistorien. Så, vi springer över innan medan den där krokodilen fortfarande har fått en logg i huvudet. Och här har vi ju då en trevlig liten dinosaurie som gömmer sig bakom en buske. Som sagt, det krävs en hel del att man får... Ah, nu ser jag vad jag behöver göra. Jag vet inte hur mycket av det här som är jag kommer helt plötsligt på vad jag behöver göra och vad som är. Så, nu tar vi kniven. Wee! Så kan vi spara igen därför att vi behöver spara kompost. Uh-oh.
Här kommer en mindre dinosaurie. Så frågan är om vi behöver teleportera ner oss till... No! Fan! Ja, det där gick ju bra. Jag ger det här 10 minuter till. Alltså, jag måste erkänna att spelet har visserligen fortfarande lite charm, men... frågan är om vi ska försöka ta död på den där dinosaurien eller hur vi ska göra. Ow! Restore game. Uppenbarligen så tycker dinosaurierna inte om när man skjuter på dem. Synd att jag inte har några handgranater bara. Vi ska se om vi hinner springa innan den där. Wow, fuck! Spring tillbaka! Det där var intressant. Var tog Rexen vägen någonstans? Oh, där var han! Helvete! Sen att det inte var en Rex, det är en annan sak, utan det var antagligen någon mindre ceratosid eller någonting motsvarande. Ja, den där kommer väl... Aj! Restore game. Det här var nog en av de punkterna jag fastnade på, men det verkar inte riktigt ha ändrat sig till vuxen ålder direkt. Så, vi ska flytta oss härifrån. Och så... Uh-oh, vi är för mycket i vägen här. Alltså det är uppenbart att vi ska restore game, så... Det är uppenbart att vi ska... nu tror jag vet hur jag ska göra. Vi får se om jag har rätt eller inte. Jag tror det är så att vi kanske borde lura hit Allosaurien. Nu är han hitlurad. Och den vill lämna... typiskt. Nu fattar jag. Vi vill ju att han ska komma hit och sen så att han ska röra sig mot Triceratopsen. Men utan att resetta honom. Så att säga. Så, nu går han in. Andra skärmen. Oops, helvete. Vi var för heta på gröten där. Triceratopsen vann. Nu ska vi se om Triceratopsen är kvar när vi tittar på hans... det var han. Fly!
är en icke-hårig apa som behöver komma förbi. Kan vi bara få komma förbi, tack? Alltså ljudet när man svänger hagelbössan på det här viset är väldigt underhållande. Det där gick inte alls bra. Men okej, okay, då vet vi i alla fall hur vi ska göra oss av med allosaurien. Frågan är bara om vi kan göra oss av med någonting annat på liknande sätt. Alltså hur vi ska... Tydligen så verkar vi inte riktigt komma någon vart här i alla fall. Så. Ouch! Stackars Jack Thompson, han dör så mycket. Jag tror det är dags att pröva kristallen och se om den tar oss någonstans. Okej, inte. Vi väntar på att spelet laddar också. Men då tar vi Death Knife, så lockar vi hit oss en Allosaurus och så hoppar vi upp igen. Kom igen, och så hoppar vi ner igen. Just nu kan han inte riktigt bestämma sig, så vi lockar honom ännu mer hitåt. Sen hoppar vi neråt och så får vi se om han vill gå mot Triceratopsen istället då. Ah, man måste stå på typ sista rutan för att han ska börja gå eller något sånt. Men vi kör en save game här då istället så att vi har den. Se om... Okej, så vi ska inte göra det riktigt ännu. Tydligen så behövde Triceratopsen lite mera... Oops! Ah! Som jag kommer ihåg det så behöver man skaffa... Behöver man ta lite... kött härifrån, men jag tror också... och hänga på lianen. Vi kan ju också kolla om det finns någonting mer här. Det kan vara så att vi måste besegra den där andra jäkla grejen så att prinsessan kan hänga med oss också.
I alla händelser, vi kommer liksom inte över här tack vare den där förbannade krokodilen. Som sagt, det gör vi inte. Trial and Error, det är vad det här spelet handlar om. Jag vet att det har gått 30 minuter, men jag tänker spela lite till. Jag har inte spelat det här på flera år. Alltså, verkligen inte. Jag har verkligen inte spelat det här på länge. Så, Restore Game. Jag är faktiskt väldigt intresserad av hur långt jag kan komma nu. Visst, så krävs. Men som sagt, jag har den här konstiga minnesbilden av att jag behöver ha kött från någon av de här. Det är bara det att jag behöver nog också gå tillbaka och se om vi kan hämta prinsessan. Hon ska vara med. Jag får med att hon. Jag kommer verkligen inte ihåg hur man tar sig förbi den där ankylosaurusen. Och det är verkligen, verkligen surt. Det kommer inte funka. Jag måste faktiskt erkänna att jag tittar lite efter walkthrough här. Bara det att de flesta walkthrougarna är skrivna på något väldigt, väldigt konstigt sätt. Jag ska tydligen ta död på någon slags dinosaurie, men det är bara det att jag. Det känns inte som att den där ska vara kvar. Och det görs inte bättre Restore Game, så det görs inte, som sagt, inte bättre av att. För jag vet att vi ska fixa ett litet dinosauriebete så att säga till den där lianen, men vad det beror på, eller vad vi ska använda till det, det är högt bort. Och jag vill som sagt minnas att tjejen där spelar en roll i det hela. Okej, så nu lyckades vi döda den i alla fall. Då har vi hon med oss, vilket är jättetrevligt. Nej, men det var alltså så att vi skulle skjuta ankylosaurusen hela tiden. Så vi rör oss vidare. See if she has any ideas. It's getting a little cramped. You got any bright ideas about that crocodile? Crocodile?
stars are always hungry, Jack. Good thinking. Except what? No, Jack. You'll need your leg later, I'm sure. How about a... Now that sounds workable. Use the thunderstick, Jack. Use the thunderstick. Ja, då får vi väl hoppas att det faktum att det finns två lik på nästa. Jo, där hade vi en kompsognatus. Så, då går vi och plockar upp den. Perfekt, en kompsognatus, perfekt. Japp, jag ser krokodilen. I don't think I should. Ja, dessvärre, jag tror att vi glömde att spara, så jag är inte säker på vart vi har senaste sparfilen faktiskt. Som sagt, om ni man kan inte direkt vänta sig ett perfekt playthrough efter alla dessa år. Så, typiskt, vi sparade ända här borta. Jag glömde spara Jag är säker på att jag inte ska använda kniven, för det har jag redan försökt. Aj då. Jag tror att vi får ge upp där. Jag verkar inte komma så mycket längre och vi har hållit på i 40 minuter. Jag tror inte heller jag kommer fortsätta spela resten, utan det här har mest varit lite fin nostalgi. Och den här musiken och den här skärmen med Game Over, ja, det fick jag se väldigt mycket som barn av